One, two, three, four. Som ett hjärta slår och slår när du sover eller går. Ja, även om du inget hör, gör din puls som pulsar gör. Fyra pulsslag blir en takt. Försök vara tyst, en takt exakt. Åter ljud i denna sal. Takten är en tidslinjal. En ton är både ljud och tid. Minst 20 per sekund. Hör du fler än 20 000, måste du vara hund. Ljud är rörelser i luft. Och 100 per sekund är tufft. Men vingar på små flugor har en hastighet som duger. Och en dubbelt så snabb vibration blir alltid samma ton. Ja, toner är vågor av ljud mot ditt öra. Toner som passar ihop måste göra. Vågor som trivs med varandra. Från grundtonen får vi de andra. Med hjälp av multiplikation av vågor från en enda ton. En och tre och fem, de intervall vi spelar. Två, tre, fyra och femte delar utav samma grundfrekvens. Det blir tonerna som känns bäst ihop, men det finns flera. Om vi delar lite mera. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. That's it, kan vi spela nu? Nej, vi har ju glömt en grej. För varje ton det är ett helt steg upp till nästa ton. Men ett halvt från sju och tre. Ja, sanningen är kall och hård. Och varje ton kan bli ackord. Och alla har de toner tre. Prim och ters och kvint och C. Vissa terser mindre är. De har en slags mollkaraktär. Ja, toner är vågor av ljud mot ditt öra. Toner som passar ihop måste göra. Vågor som trivs med varandra. Från grundtonen får vi de andra. Med hjälp av multiplikation.